För det där är ju en övergång som kommer tillbaka sen i Grand Prix. Det är inte bara ett tag. Det är lätt att när man sen börjar rida eller sen medelsvår B-frisyr, var man gör galoppombyten, så gör man inte mer den där övergången. Och sen kommer man upp i klassen och kommer upp i Grand Prix och sen plötsligt så ska man igen göra den. Det lyckas inte för att de inte har gjort den på ett par, 3 år. Så behåll den övningen, och den är också väldigt bra som gymnastik åt hästen. Jag tänkte lite visa de vanligaste felen. Jag sa här liksom, försöka känna att jag kan lyfta eller liksom bära mitt eget ben så jag inte klämmer med benet. Man ser många ryttare då som försöker liksom trycka ner hälarna och liksom ha långa ben. Kan man inte driva den mer och den vill inte heller gå framåt här fast jag egentligen inte förändrar på någonting annat. Så man har fjäder i höften, har fjäder i knä så att ni kan använda underskänken runt den där tunnan runt det. Ett annat vanligt fel är att om ni tänker på hästen så den blir lite rundare här. Och här liksom framför bakom sadejorden så är det lite tunnare. Så det är lite svårare att känna den där, speciellt om man håller knä och höftleden för rak. Och då blir det, och det blir också från att tränarna kanske säger att mera bakben. Så börjar ryttarna dra skänken tillbaks och den kommer bakom höftleden. Här bakom känner man visserligen mera, men vi har mera fett. Och de känner mycket mindre här bakom. Och man får inte upp den där framdelen genom att sätta, så det här är lite liksom som att försöka sparka fotbollen bakåt istället för att sparka den där fotbollen framåt. Så om jag då travar så är det många ryttare som försöker hålla skänken här bakom. Och vad som då händer är också att sittbenet åker fram och framlivet, eller överlivet åker ofta lite framåt. Eller så blir man svankryckig och trycker liksom magen utåt. Där är magmusklerna, rak rygg. Och också bara var man liksom passerar över livet. Om man sitter här så blir det att man åker vattenskidor. Och sitter man här framför så sätter man för mycket vikt på manken. Jag noterar det. Så det är viktigt att man liksom känner att hela vikten kommer ner och skumpar ner i sadeln. Jag försöker inte klämma mig ner i sadeln. I princip så låter jag mig själv skumpa så här mycket. Och det är den här skumpet som ni måste bli nöjd eller vana vid. Det är inte hästen tycker inte illa om när man gör så här. Den tycker mera illa bara att man sitter och klämmer och försöker köra runt på den. Faktum är att när man tittar på sån här höghastighetsfilm så till och med i affapassage så lossar ryttaren så här mycket från sadeln. Rumpan sitter inte där nere och det är lite, man kan liksom inte försöka trycka ner sittbenet i sadeln. För ni har, precis som hästen har muskler här i ryggen, så har ni mer eller mindre stjärtmuskler. Och den där stjärtmuskeln är som en dyna. Och det där sittbenet måste få röra sig inom den där dynan. Är dynan för hårt stoppar och ni drar ihop skinkorna så då åker ni upp därifrån. Så träna bara genom att sitta på en båt och till exempel ta den här remmen och känna att du kan bara
släppa på benen helt och bara dra er ner i armbågen. Och på det här sättet, genom att skulpa lite snabbare, så ska hästen gå lite snabbare utan att jag använder kängorna. Men jag gör inte det här. Jag försöker inte, och det är sammanliggande. Det är inte för säker hästen går framåt. Men jag ser många ryttare liksom som drar den sig någonstans. Utan det är det här som är. Och det är liksom samma sak i rörelsen insamt. Jag skulpar lite långsamt nu. Hur långsamt kan jag skulpa? Jag håller handen helt stilla. Och nu skulpar jag lite snabbare. Och nu skulpar jag lite långsammare. Och så skulpar jag lite snabbare. Men jag gör inte det här.